25 och 16 vid en undersökning av en metalllegerings egenskaper varierade man temperaturen i grader Celsius enligt formeln. Så skriver jag upp formeln där. F av x. Eller y då, som här de har skrivit 22 är därmed 53 multiplicerat med 0,983 upphöjt till x. Okej. Där x är tiden i minuter. Rita grafen till funktionen väl lämpligt fönster. Ja, det kan ni göra bäst genom att tolka f' 45. Alltså efter 45 sekunder, en minuter. Ska vi använda det? Rita, vi skulle bara rita. Så. Då har vi exit. Då har vi 22 adderat med 50. 53 multiplicerat med 0,983 upphöjt till x. Draw. Jag brukar inte använda den här lämpligt fönster som de säger. Så zoomar jag och auto. Det är den som jag gör. Vill jag ha mer? Vill jag se mer så gör jag zoom out. Okej, så blir det jättemånga. Sen trace. Trace. Vi skulle ha 45. Oj. Och jag kan inte hitta 45. Det är på grund av det är kanske det kommer ingen zoom out mer. Så. Trace. 45. Nej, jag får ingen 45. Åh, vad tråkigt. Jag får inget 45. Det är den som är konstigt med den här. Så vi kan väl gå till exit. Kan väl gå till den här då. Så tar vi shift katalog. Så skriver vi det. 22 adderar med 53 multiplicerar med 0,983 upphöjt till x. Så, och sen kommatecken 45. Så får vi negativ 0,42. Vad betyder det? Så, ja. 45 minuter, 45 minuter efter 45 minuter så sjunker temperaturen. Eller är temperaturen, ja. Temperaturen 42 grader Celsius. Bestäm och tolka för grafen. Det skulle vara den som vi har gjort, men vi kan inte göra det. Ser inte det. Jag kan inte. Trace. Där. Det är bara den 45,6 direkt där nu. Vad konstigt att jag får inte det. Jättekonstigt. Men, det blev så. Kan inte. Ska vi se om jag kan göra det istället. Trace igen. Här har vi 60. Nej. Det går inte. Tyvärr. Så det är bra att vi har olika funktioner där. Så det blev så. Jag kan inte göra mer. Men om er mobil, min räknare har bättre, så shift, katalog igen då. Nej, exit. Shift katalog. Så får ni använda den igen. Och den som vi fick, som ni har sett redan.